tjuven. Förstår jag vad han är lundan här. Ja. Ja, så är det natten, ja. Den och nu har någon snott den från mig. Nu har jag snott den från någon som snott den från mig. Ja, nu. Kom hit. Portfölj! Jag tror på mig. Det gick inte.
Okej, okay, jag ger upp. Jag ger upp. Spionen vinner.